lite majlis, klingan från Sol och Åmi. Mina föräldrar kom hit i 61 på våren. Då var jag 3 månader gammal. Och då var det meningen att den skulle driva för staten i 3 år. Men den blev resten av livet till den blev borta för några år sedan. Jag jobbade som jordmor i Kirkenes i många år i mitt vuxna liv. Så skulle jag tillbaka bara och finna ut av vad man skulle göra här med Sol och Åmi fjällstuga. Ska man sälja, ska man leja ut? Men när jag kom hit och var här en stund så kände jag att det var liksom lite sån att ringen var slut. Det var mitt hem och det var här själen egentligen var. Så efter det så har jag nu prövat att driva här så gott jag har kunnat efter både mina föräldrars ånd och kanske alla de som har drivit för här. Min mamma var ju utdannad kock och hon var väldigt upptatt av att bruka naturen och också bruka lokala råvaror. Så att på 80-talet när det var helt ut med både reinsteak och köttkakor så drev hon med det allikevel. Så idag när det blivit moderna igen så var det bara att vänta på den tiden så är det blivit moderna. Så jag brukar ju också mycket av lokala råvaror och höster från naturen. Och kanske gått ända längre tillbaka i kunskap om bruk av naturen. Också i förhåll till den samiska bruken. Och det blir bara mer och mer spännande så mer och mer kunskap ligger där. Som liten så trödde jag och mina barnesko här med de familjen som drev med regn. Så när våren kom så glädjade jag mig ju massa för då kom det ju barn. Växte upp som enebarn så det var ganska kedeligt på vintern. Men allikevel så klart jag att finna på ting. Så det. Men såklart det här med att få lov att vara i regnflocken och med bästa mödrarna runt omkring här. Och samla senna gräs och hålla på med skinn och vara ute i naturen och fiska med box i lag med guttarna. Och det är ju en erfaring och en kunskap som jag sätter väldigt stor pris på idag. För jag kan se för mig på en måte alla de tingarna som blev gjort på gammaldagsvis. Också i förbindelse med slakting. Efter vart så började jag på skola i Masi. Och i den tiden så var det ju väldigt många barn som bodde på internat. Och Masi var ju en stor skola så det var ju många barn. 150 cirka. Så jag bodde i perioder på internat. Och då var det ju så att jag bodde med Risten Sara och Anna-Maria Sara på samma rum. Och det är ju sånt som jag minns tillbaka. Den blev liksom lite sån viktiga väninne för vi höll liksom väldigt samman. Och då kan jag huska en historia hur jag som unge brukade att få ganska hög feber när jag blev syk. Och då började jag att få feberfantasi. Så mitt på natten så började jag att väcka dem och så säger jag till dem att de må flytta alla sängen här, vi må flytta dem för att ellers så blir vi skutt. Och de skönte ingenting och började att flytta på alla sängen och nattevakten kom och sa du må hjälpa oss här. Etterpå så hørte jeg jo de sa til meg at han ble livrett, for jeg tenkte det var en nevri som hadde gått inn i meg. Så det er mange, mange minner i forhold til det, men mesteparten av tiden så bodde jeg hos Karin hette sine foreldre, Toren hette og Mikkel hette ble jo mine ekstra foreldre. Og Karin og Jostein og Bita og Knut Mikkel ble ekstra søsken. Och det var enkelte helger jag rätt och slett inte hade lust att resa hem för att där hade jag ju syskon att leka med och vara i lag med. Och det blev ju speciellt när jag blev lite äldre. Även om jag huskar det här med att vara 7, 8, 9 år och skulle vara hemma. Jag höll på att säga hemifrån. Det var tufft. Då huskar jag att jag skrek på kvällen och pappa måste hämta. Och idag så kan man ju tänka att köra 2 mil är ju ingenting.
Men da var det vanlig at man skulle være på. Man skulle være borte. Så det... Men jeg har jo veldig... sånn at jeg sitter jo igjen med masse gode minner i forbindelse med en bygd som hadde mange unger. Og det var en stor bygd, og det foregikk mye. Og de lærerne som var da i min tid, det var jo en del tilflyttet, men engasjerte seg veldig i ungene. Det var kor, og det var gitarkurs, og det var skøytebane. Hva alt jeg tenker på? Hoppbakke. Og alle unger var med på alt, og lærere var med på, med ungene på fritid. Så det er sånne gode minner man har i forbindelse med det. Du var med på all slags aktiviteter, selv om man på en måte kanskje ikke var flink å synge, så var man i koret likevel. Så det var mange lærere som gjorde mye for ungene på den tiden. Ja. Når jeg skulle gå videre på skole etter at jeg var ferdig med ungdomsskolen, så var jo mine foreldre veldig opptatt av at jeg måtte gå på gymnas. Og da ga jeg et ultimatum til mine foreldre og sa det at hvis jeg skal gå på gymnas, så skal jeg gå i Karasjok. Og da var veien akkurat eksistert et år. Men det var greit. Bare jeg gikk på gymnas, så ble det. Man følte mer tilhørighet til Karasjok enn til Alta. Og i den tiden så var det jo ikke gymnas eller videregående i Kautokeino. Så det var de to valgene man hadde hvis man skulle gå videre på gymnas. Og de som man kjente som valgte å gå på gymnas i den tiden, så de valgte jo også Karasjok. Så det var helt naturlig at man valgte den veien. Det var jo også familier som var flyttet fra Masi, som for eksempel Hans Øvergård, Inker i Øvergård med sin familie. Så man visste man hadde folk som man kjente der. Men i den tiden var også det å komme til Karasjok. Karasjok var jo en litt annerledes bygd enn både Masi og Kautokeino. Så det ble en liksom stor by for oss. Men jeg tror jo at vi trivdes også der vi bodde jo privat. Så det var også en tid som på en måte var veldig preget av Alta-aksjonen. Så de lærere vi hadde var jo også veldig opptatt av det. Jeg husker jo alle stiler omtrent, politiske stiler man skrev på den tiden. Det handlet om Alta-aksjonen. En gang husker jeg kom hjem i helga, så var det jo i den tiden man hadde på seg døffekott og bjøks og palestinerskjerf og masse bøttens nei til utbygging av alt, elva og nei til det meste. Og da når jeg kom hjem så hadde jeg jo en far som var litt høyreorientert og var veldig opptatt av Willoch. Og han og Einar Henriksen satt med kjøkkenbordet fordi at politiet hadde politihytte her. Så det har jeg tenkt på mange ganger etter de sa ingenting, men jeg så jo ut som den demonstranten, og det var man vel. Og i den tiden når man var 17-18 år, så hadde man sterke meninger. Så vi hadde noen gode diskusjoner, jeg og min far, men det var ikke noe sånn uvennskap, men vi kunne diskutere. Si litt at etter at jeg var ferdig med gymnasiet så jobbet jeg litt i Alta på helsesenteret der, og det førte jo til at jeg valgte den veien senere og gikk sykepleien i Hammerfest og jordmorutdanningen i Tromsø. Og det førte meg jo til Kirkenes, som har vært der jeg har bodd mesteparten av mitt voksne liv. Kirkenes er jo også en veldig sånn flerkulturell by med både samisk og finsk og russisk. Så det var kanskje noe som også jeg synes på en måte passer meg, fordi at jeg har vokst opp i to kulturer. Etter hvert så kom jeg jo tilbake hit til Solovåpmi. Og det
var som att komma hem. Och det kändes ända ut som det var här jag skulle komma tillbaka till efter att ha gått en runda i livet. Att man på en måte ramlar lite på plats i sig själv. För det att man mycket av sitt vuxna liv har varit på en måte lite som tokulturell. Vem är jag? Hvor hör jag till? Kas identitet? Men efter vart som man har blivit äldre så man har skönt att man är en blandning av flera identiteter och det är grejt. Jag huskar speciellt när jag kom före jag flyttade hit i förbindelse med att min far var psyk och måtte på psykehjem i Kautokeino. Och samtidigt så hade vi en dräng när jag växte upp som hette Anders Hockey. Han var från Sockerslätta. Han brukade hjälpa pappa med vei i alla år, jag husker som liten. Så han var liksom en som hörte till här i min barndom. Och så när jag var och besökte pappa så var jag och besökte han också. Och då sa de att han inte hade så mycket språk, han huskade inte ting. Men när jag var bitte liten så lagde han en jojk till mig, den kunde jag höra i hodet mitt. Och när jag satt mig vid sidan av honom och spurte om han kände mig. Han spurte på samisk om han kände mig. Så kom jojken och det. Då skönte jag att han huskade mig, han såg mig och han var inte helt borta. Så det är en sån hygge, väldigt hygglig minne. Solavåpen med fjällstua har ju existerat i massevis av år. Akkurat som alla andra fjällstuer i Finland. Men Gargia Solovåpmi var en av de första som var byggt. Och i 1843 så är det dokumenterat, och man tror ju att det kan vara längre tillbaka också, att det var något som stod upp och beskades långt tillbaka i tid i förbindelse med resorna som skulle resa från Alta till Kautokeino. Men fjällstuan har ju alltid varit viktig för vägen kom och för när den gamla vägen var, så var det ju när man reste med rein eller med häst så tog det en dag mellan var fjällstua, och sån som den gamla logistiken är så var det ju cirka 3 mil mellan en dagsresa. Idag så är ju den nya vägen kommit, så Bingis är blivit lite som borta för flera av de andra också. Hovedfartselsåren, men Solovåpmi har ju varit heldig sån sätt, för den ligger mitt i krysset av gammel och ny väg. Och det har ju varit många uppsittare upp igen i åren, och jag må nästan bara ta fram ett papper för det, att jag må se riktigt årstal. Den första som är dokumenterat var en som heter Isak Karlsson, som var gift med Anne Halvorsdatter. Och den var uppsittare här från 1844 till 1868. Och efter dem igen så kom det en som heter Mattis Mathisen Hetta, som var gift för andra gången med Ellen Abrahamsdatter Motka. Och den var uppsittare från 68 till 72. Och Ellen Abrahamsen Motka var ju i släkt med våres same president. Sametingspresident idag. Så det är många som har aner till den här platsen. Kan ju också, det är ju flera, håll på att säga, upp i ena tiden, men det är också från 1914 till 1922. Så var det en som hette Johan Spein Oskar som var uppsittare här. Som på en måte är i släkt med de som är Oskar i Kautokeino idag. Och så kan jag också nämna att från 1939 till 1944 så var Ole Sandvik och Olga Sandvik var uppsittare. Och eftersom jag förstår så var han länsman i Kautokeino på den tiden. Men när krigen kom till Norge så valde han att vara uppsittare istället för att vara innanför det politiet i den tiden. Ofta blev ju politiet på en måte valt till att göra nazismen sin jobb.
Men tyskerne brente jo her under krigen, så de måtte jo flykte ned til Sivis. Og der var de på slutten av krigen og bodde i en gamme. Og der har jeg jo snakket litt med både Annelise Sandvik og en av døtrene, og også en av søstrene hennes som husker det. Annelise var så liten da, så hun har hørt mer historie. Så det er mange historier, og jeg har jo en drøm om at jeg skulle klare å både koble bilder og historie til alle de oppsitterne som har vært underveis. Fjellstuen var jo kjempeviktig for de som skulle, både til marked, men også i den tida når Norge var under Danmark. For da skulle jo Danmark hevde grensa si, så da sendte de lensmann og handelsmenn og amtmenn og alt det, og bosatte dem i Kautokeino. Så hvis man ser litt på det her Kautokeino-opprøret, så ser man litt av historien i forhold til det. Man ser hvor de reiser fra og til Alta og så båt videre. Så det var viktig både i negativ og positiv forstand i den tiden. Og posten skulle frem, folk skulle frem. Reindrifta og fjellstuen hadde jo også en, på en måte en felles nytteverdi av hverandre. At de hjalp hverandre på en måte på mange vis. Som det med å bytte varer, og i den tida hvor man bytta mer enn at man på en måte satte en pris.